Hej, jag heter Marcus Rai. Jag jobbar här på Lindengymnasiet på restaurang- och livsmedelsprogrammet som lärare. Och så har jag samordningsuppdrag med vuxenstuderande. Vi har ju handledare ut på plats på varje enhet när våra vuxenstuderande går ut till deras arbetsplatsförlagt utbildning. Jag tycker vi har en bra dialog med mat och måltider. Och vi har en kontinuerlig avstämning med handledarna och egentligen hålla koll på hur eleverna utvecklar sig. Utbildningen är ju på 42 veckor, så det är ju rätt så intensiv för våra vuxenstuderande. Och vad betyder det att ha en del som är fokus på vuxenstuderande? Ja, upplägget här nu är att vi har eleverna inne 50% av tiden in i skolan, in i skolans verksamheter och sen ute på praktik 50% av tiden. Och jag tycker att det är en bra blandning för eleverna. Och i det här så arbetar ni också med integration och att även lära ut svenska. Hur tycker du att det fungerar? Precis, ja, men det funkar bra. Jag är engelsman i grund och botten, det kanske hörs. Och har ju också gått genom SFI-utbildningen och Komvux. Och sen har jag studerat vidare till högskolenivå faktiskt. Så jag tycker att eleverna som vi har nu, de är på gång med att utveckla språket. Det blir väldigt mycket nytt för dem inom matvälden och inom restaurangbranschen. Men vi försöker se till att vi jobbar med att få eleverna igång i alla fall och ge dem nyckeln och verktygen de behöver, just oftast med det språkliga.